Jag tänkte lite på det här med, ja, vi har pratat mycket om GDPR och sanktioner och viten hit och dit, men det finns ju en annan aspekt också på internet idag, att för 5-10 år sedan om en sajt råkade bli svartlistad på Google så var det ju bara att höra av sig till Google och så var det klart på en dag. Men idag så är miljön ute på internet lite annorlunda. Om man inte beaktar liksom ett intrång och låter det ligga, då kan man ju bli svartlistad på allt från 2 till 10 olika ställen. Och då är det ju ett jäkla jobb att korrigera det. Så jag tyckte lite hur liksom rekommendationer för att kanske också hantera intrång då de inträffar. Det finns ju en GDPR-aspekt, men det finns ju också den här... Hur ser ni på att hantera dylika intrång på internet idag och konsekvenserna av dem? Det har ju blivit... Ja, min mick liksom petar min sida på huvudet. Det är spännande. Jo, intrång på nätet är ju alltid läskigt. Och med handuträckning, för jag kör stenhårt på här. Hur många här inne har en DRP, Disaster Recovery Plan? Ja. Om man kollar om nästa fråga med en DRP, hur många här inne har en uppdaterad DRP? Oh, det var faktiskt ovanligt. Och för ni som inte vet, en disaster recovery plan, det är vad ska vi göra när det skiter sig ordentligt? Och från mitt perspektiv så ska man ha en disaster recovery plan för stora grejer och servern har exploderat. Men man ska också ha en liten för, ja, någon har hackat vår sida och bytt ut alla bilder mot ponnybilder. Hur ska vi reagera? Man får ta ett fint exempel. Hur ska vi reagera? Liksom, vad ska vi konkret göra? Vem ska vi kontakta? Vem ska bli invandrad? Vem är på vår Tiger Team? Hur ska vi byta ut detta? De här bilderna som är kapade, var ligger de så att vi kan få upp dem? Måste vi höra av oss till vår DPA? Är det så att personuppgifter har försvunnit? Att man faktiskt går igenom lite olika scenarion för att faktiskt liksom ha en tabletop exercise. Det vill säga att man övar på såna här grejer. För att om man kollar på företag som har blivit utsatt för mindre intrång. Om man börjar räkna från och med att de upptäckte det tills det är löst. Ungefär 80% av den tiden var det folk som bara sprang runt för att de visste inte vad de skulle göra. De hade en disaster recovery plan, men det täckte servern exploderade. Det täckte inte någon har tappat bort lösenordet till vårt CMS och nu är hela CMS-sidan full med ponnybilder. Så det tar dem 1,5 timme att liksom lista ut det lilla disastret. För att de har fokuserat på det gigantiska att servern har exploderat. Så man måste bryta ner det i sina små beståndsdelar och öva på de grejerna så att man kortar ner den här tiden så mycket som möjligt. Sen så kan man ju höra av sig till sin ISP eller sin domänleverantör eller vad som helst för att lösa de praktiska aspekterna för att få liksom sin domän whitelistad. Har man riktig otur så har man sin domän blivit kapad för använd som spamfilter och då har serverna blivit inlagd i spamfilter och svartlistat i alla brandväggar. Då måste man kanske byta ut domänen helt och hållet. Och det är ju en ganska stor åtagande. Så det beror ju helt och hållet på liksom skalan. Men en stark rekommendation från min sida är att man bryter ner det i små bitar och övar på även små exerciser så att man ska korta ner den tiden. Så att den blir så kort som möjligt. Och då hoppas man att skadan är så lite som möjligt. Tony, har du något att lägga till där? Den ska vara på. Så. Jag håller med om allt det som Sirian sa. Gånger två. För ett litet bolag så är min rekommendation att en disaster recovery plan kan vara kan ses som ett väldigt stort åtagande, speciellt när man har 1000 andra saker att göra. Och i det läget, om det ses som för stort, jobba på att få ner era ledtider. Därför att kan man reagera snabbt på en sån här sak, då tenderar skadan att bli mindre. Men det är inte ett fullgott skydd i längden. Men är man ett garageband så då kan det vara liksom det man har tid med. Det är väl det jag vill lägga till, tror jag. Jag har ett tillägg. Det som du kanske också vill veta är hur upptäcker man den skadan? Eller att man har blivit, att intrånget skett från allra första början. Och här tror jag att om man tittar på en DRP, det är ju en aspekt. Den andra aspekten är hur upptäcker man det från allra första början?
För de flesta tittar inte på sina loggar. De flesta aggregerar inte sina loggar överhuvudtaget. Och har man en IPS eller en IDS så tittar man inte på de loggarna heller. Så en annan sak som man ska också tänka på är hur kommer vi upptäcka intrång? Och vad gör vi med vår logga? Har vi daglig logganalys som krävs i 27001 till exempel? Och hur ser den logganalysen ut? Använder vi ett verktyg som Unomaly som kan göra ett AI som beräknar loggar och tittar på konsekvens och gör en benchmark för normalt beteende? Eller, är det så att man måste läsa igenom varenda loggsida varenda dag? För jag skulle satsa på att 9 av 10 gånger så kommer du inte upptäcka ett intrång alls. Så man måste också titta på hur kommer vi göra det? Har vi en plan för hur vi kommer upptäcka det? Det är ju den andra aspekten som är lite tråkigare att prata om. Då kör vi 2 avslutande frågor här som, där ni får summera lite. Vi börjar med Tony. Vad är den absolut största utmaningen för att försäkra sig om att man uppnår kvalitet och säkerhet i sin organisation? Den absolut största utmaningen är att man tenderar att se på det som ett för stort berg. Och därför gör man inte. Man börjar helt enkelt inte. Det gäller kvalitet såväl som säkerhet. Ofta så pushar man det till någon annan. I kvalitet så handlar det om det att utvecklarna pushar det till QA-avdelningen som pushar tillbaka det. Och så blir det ett pingpong. Och därefter så utvecklas ett skyttegravskrig. Och 1,5 år senare så har man liksom en release per 6:e månad efter att ha gått ifrån en release per dag. Liksom. Det är lite samma när det kommer till säkerhet i min erfarenhet. Börja. Tack. Då en fråga till dig avslutande, summerande också. Hur ska vi aktivt kunna främja säkerhetstänket både innanför och utanför det här fallande skjulet som vi kallar det för backend som kanske finns i vissa lägen? Nu måste jag ju säga att mitt hjärta kommer alltid vara tekniskt backend, så fallande skjulet får man inte säga. Jag använder din egen bild där. Jag vet, det är sant. Men jag kommer ju alltid älska backend bäst. Jag skulle säga att det som man kan göra det är att tänka på säkerhet som ett säkerhetsbälte. Att vi måste sluta tänka på det kommer aldrig hända mig. Jag tror att det är det som allting bottnar i. Att man tänker att jag själv hade aldrig, ingen hade någonsin, jag har inget av värde. Kan vi bli av med de 3 sakerna så tror jag att mycket kommer lätta säkerhetsmässigt. Tror jag faktiskt. Tack så jättemycket. Tack så mycket båda 2. Stora applåd för våra talare. Så, kan ni få gå och sätta er. Så, då tänkte jag ta några få avslutande ord för denna fina dag som vi har haft här tillsammans. Vi har pratat om informationssäkerhet, vi har pratat om personlig integritet och vi har gjort det ur ett brett perspektiv med en lins av GDPR som stundar framför oss. Vi har alltså pratat om säkerhetskultur, vad vi ska tänka på vad gäller GDPR och dess effekter på den tjänstebaserade ekonomin som blir allt mer personaliserad. Vi har gått djupare in på frågan om vem som faktiskt äger vår personliga data och har lärt oss mer om de praktiska konsekvenser på företag som kan komma att ske ur ett juridiskt perspektiv. Till sist, men självklart inte minst nu då, har vi pratat om länken mellan säkerhet och kvalitet och demystifierat informationssäkerheten. Och förhoppningsvis så har vi alla lärt oss någonting nytt idag och känner oss lite närmare de förändringar som kommer till våren med nya dataskyddsförordningen GDPR. Stort tack till alla er som har deltagit idag, både fysiskt och online. Och ett stort tack såklart till våra fantastiska talare som varit här.